välkomna till Så ska det låta. Ikväll tävlar Stefan med en bastu. Allas vår bingolotta Engberg. Och kristallklar är programledaren som vet mest, Rickard Olsson. Och Putten ställer upp med ett skönt lag bestående av den självfulla sångerskan Sarah Dawn Finer. Och den blonde melodifestivalvinnaren Patrik Lundström. Grädden på moset, våran magnifika programledare, heter Zettman. Tack så mycket! Tack ska ni ha! Välkomna! Välkomna till Så ska det låta, det är fredag kväll. Och vi skickar så mycket musik vi bara kan hem till er under en timme. Jag vill passa på tillfället också att hälsa alla tittare runt om i världen via SVT World. Extra välkomna. Kul att ni hänger med vad som händer här i Sverige. Det är faktiskt så att i Så ska det låta ikväll så tycker jag nästan att man skulle kunna säga att det är programledarna mot artisterna. Ja, det är faktiskt fler av den här sorten programledare ikväll. Jag börjar dock med artisterna. Välkomna hit på ett slag. Och speciellt Patrik som debuterar i Så ska det låta. Välkommen hit. Kul, välkommen hit. Tack. Trevligt att ha dig här. Trevligt att vara här. Ja, bra. Och ni då står som artisterna, så är det då programledargänget som man ändå får säga är Stefans lag. Det är Rickard och Lotta. Hej. Rickard är också här för första gången, ska jag säga. Hej. Tack. Och jag vet inte, jag känner, det är för första gången någonsin under alla år som jag känner mig riktigt granskad. Ja, men så det kan du ju inte göra, det fattar du. Du får ju flytta lite åt vänster sen. Så, att det, ja, så, där, ja. Så är det bättre så? Det är bättre. Ja. Gud, nu blev jag inte alls rädd. Nu blev jag trygg. Ja. Hörrni, jag tycker vi gör så här. Vi drar igång på en gång, för musik ska vi bjuda på. Och skoj kommer vi att ha. Och då är det som vanligt att vi börjar med tre stycken intron. Johan och jag, vi har samlat ihop några stycken. Och första introt kommer här. There she was, just walking down the street, singing Manfred Mann gjorde den, och det var självklart så. Det blir första poängen faktiskt som går till Stefan. Bra. Bra. Bra, hörni. Då kommer intro nummer två. Förstås. Det var Älska mig, Ein Busk Singers, och då får ni kvällens andra poäng. Bra. All right. Då gör vi oss klara för intro nummer tre. She's blood, flesh and bone. No touch or silicone. She's tired.
smells like taste and sound. But somehow I can't believe that anything should happen, 'cause I know where I belong and nothing's gonna happen. Ja, det var jättebra. Och en extra applåd tycker jag till Mange på gitarr. Ja! Jättebra. Mycket fint. Det blir naturligtvis poäng för er. Ni tog den jävla bra. Och då kan vi konstatera Stefan slagar 2 poäng. Puttes har 1 poäng. Vilken start, hörni. Då börjar vi med spelomgång nummer 1. Vi har 6 stycken ord. Det är 2 bomord som vanligt. Det är Putters lag som börjar välja siffra. 6. Vi kollar bakom 6:an där. Ja. Åh nej. Så. Och då glider det över. 5:an tar vi. Vi tittar bakom 5:an där. Och. Kan du den här... Tob har ju någon låt som heter 17:e balladen. Kan du det? Nej, vi kan prova. Det kostar på att hålla fred, Gud vet, med den som tiger mig att jag ska sjunga och smickrar mig inför en allmänhet, men mördar mig i London med sin tunga. Det kostar på att dricka av hans vin, med tvekan fattar jag det fyllda glaset. Han skryter med att han betalt kalaset, men kalla mig bak ryggen för ett svin. Ska jag fortsätta eller? Bra, Ulrika. Men det var några och med, va? Ja, det var det. Jättebra. Och det är godkänt, och då får man välja en siffra till. Nu är det din tur, Ulrika. 1:an tar vi då. Vi tittar bakom 1:an. Där. Det var väldigt korta ord. Något på där. Fanns det något där i... Här. Är där. Man inte är. 1, 2, 3, 4. Här. Är där. Man inte är. Men där. Är här. Där man är. Och här kan man alltid med sig. Och här har man alltid med sig. Bra! Blev det rätt där i alla grejer? Jag tror att det var så. Jag tänkte där, här där man inte är. Ja, men det stämmer. Ja, bra. Vilken det... svåring. Nu tar vi 2:an. Vi tittar bakom 2:an. Där. Kom. Och det går över. 3. Vi tittar bakom 3. Jag. Tar det. Nu du. Vi provar. Ja. Somliga går med trasiga skor. Säg vad beror det på, Gud Fader som i himmelen bor. Kanske vill ha det så. Gud Fader som i himmelen bor, blundar och sår.
trasiga skor. När man är gammal och trött. Varsågod. Vem bryr sig om hur dagarna går? Jag bryr mig inte ett spår. Bara jag får ha mitt ansikte kvar. Dolt i min älsklings vår. Somliga går med trasiga skor. Ursäkt för. Det är så ska låta, huvudsaken att det kommer ut. Ja. Och jag fick ju mitt jag. Ja. Så ni får välja en siffra till. Varsågod. 4. Ja, jag tycker det. Vi vänder upp sidan. Där, varsågod. Så, där kom jag glad och naken. Nej, det är katastrof. I have no idea. Där kom jag glad och naken. Man sitter och kollar på semesterfilmen liksom. Mm. Och där kom jag in glad och naken. Ja, de kan. Tydliga signaler från höger där tycker jag. Ja. Vad ska, är det någon kvantil? Då gör vi så här. Det verkar som att något lag kan den här låten. Och inte är det vi. Kan vi lämnar glad eligen över den här till er tycker jag. Mm-hmm. Det, var... det här är över två boxar ju. Ja. Jag tror att det är Fritjof i Arkadien. Är det inte det? Absolut. På Colabellas höjd där geten skuttar. Och glesa furor, skugga, ginsk och sand. Där finns en grön oas, en äng som sluttar ner mot en vindal och en palmklädd strand. Där ser man Korsika i siktigt väder och provensalska bergens blåa bål. Där kan man vandra ostörd utan kläder. Där doftar kaprifolium och fläder. Långt ner i dalen ligger närmsta gård. Där kom jag glad och naken mitt på dagen. En vilgrind från det fjärra Göteborg. Jag var en krans och fick en lök i magen. Och ost och bröd och lantvin i en korg. Det var en härlig dag, jag hade turen att höra näktergalens ljuva röst. Jag kände mig som fågeln släppt ur buren. Jag var på väg tillbaka till naturen. Jag ville vila mig vid jordens. Bra! Jättebra! Naturligtvis var det det. Fritjof i Arkadien. Evert Taube. Och det blir poäng för dig, Rickard. Bra jobbat. Så, nu är det ju chans då på ytterligare poäng. För nu får ni en bonusfråga. Fritjof i Arkadien. Arkadien är en region i Grekland. Grekland som 2005 vann Eurovision Song Contest. Men vad hette deras vinnarlåt? You are the one. My number one. En gång till. My number one. Ja, men det är korrekt. Bravo. Och det är ytterligare poäng för det. Bra jobbat. Så, nu tar vi 6 nya ord. Och det är Stefans lag som får börja. Varsågoda. Vi tar tvåan. Vi tittar bakom två. Two. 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 Ja, men vi kan ta från Jesus Christ. Superstar. Kan vi se. He's just a man.
Det är något speciellt. Det är något speciellt när man står så och du sjunger så där. Och den roliga reaktionen är att alla killarna var, hon sjöng till mig. Ja. Och så ska vi kramas. Och så sjunger jag till Jesus. Ja, du ser. Det är klart jättebra. Då så, då får ni välja en siffra till. Vi tar ettan. Vi tittar bakom ettan där. Nej. Och då kom det till Puttes gäng. Okej. Okay. Fyra. Bra, vi tittar bakom fyran där. Jo. Jag tror att jag spinner vidare lite på Lottas tema här. Turn down the lights, turn down the bed, and turn down these voices inside my head. Come and lay down with me and tell me no lies. Just hold me close, don't patronize, don't patronize me, 'cause I can make you love me if you don't, and you can ryser på ryggen. Ska jag klia? Jag blir inte berörd av sånt där. Jag bara fryser lite. Jättefint, jättefint. Då får ni välja en siffra till. Patrik. Fem. Vi tittar på fem. Mm. Där. Once. Jag tror att det här är enkelt. Ja, det tror jag också. Vi tittar. Ja. Georgia was a man who thought he was a loner, but he knew it could last. Georgia left his home in Tucson, Arizona, for some California grass. So get back, get back, get back.
Jättefint. Get Back, The Beatles var det. Där får ni ett till poäng. Bravo. Nu är det chans på ytterligare poäng här. Åh, titta här. Back to where you once belonged. Long Tall Sally. Denna rockklassiker gjordes i original av en artist vars namn är lite av en motsats till just låttiteln. Vem? Little Richard. Precis. Ja, det är helt rätt. Bra! Och då får ni ta om till det. Så. Så, okej. Då tar vi 6 nya ord. Det är Stefans lag som börjar. Då tar vi tvåan. Vi tittar bakom tvåan där. Jag. Kan du den här goddag, goddag, Joy Vadenius, Bethan, mitt lilla barn? Absolut. Jag kan hela platta. Kan du? Min kan du? Ska vi ta hela platta? Vi tar bara den låten. Vi tar bara den, okej. Ska vi se. Ja. Ett barn ska jag ha när jag blir stor. Med smala ben och mjuka skor. Små vassa tänder och skära händer. Magen som en sockertopp. Men det är jättefin den här låten. Den är verkligen bra. Det är väldigt vacker. Ja. Hjärtförstoring. Ja. Då får ni välja en siffra till. Vad säger du? 5. Vi tittar bakom femman. Ja. Jag ska inte fast säga den här mig. Gången röd. Och då går det över. Då får ni välja en siffra. 4. Mm, vi tittar bakom 4:an. Att. Jag föreslår så här. Ta upp gitarren. Jaha. Och så sjunger vi en gammal svensk visa. Lite tåb kanske, eller? Nej, inte så gammal. Vilken tänkte du på? Himlen är oskyldigt blå. Ja, just det. Men det är piano på den. Förlåt! Lägg ner gitarren igen. Jag kan spela lite också. Himlen är oskyldigt blå. Som ögon när barnen är små. Älskling, jag vet hur det känns när broar till tryggheten bränns. Fast tiden har jagat oss in i en vrå. Är himlen så oskyldigt blå? Det var ett att. Det var ett att. Så varsågoda, får du välja en siffra till. Vi tar 3. Nej, 6. Ja. Vi prövar bakom 6:an. Stoppas. Mhm. Vänta. Nej, vad fan det betyder att jag stoppas. Putte, det vet du att ni får ju börja orden. Om det, just det. Man får ju säga jag godkänner ju stopp och just det. Man får göra. Man får be. Ja.
prova. Vi provar, vi provar. Jag tänker hoppa ner från Eiffeltornet. Inte. Naturligtvis var det Eiffeltornet, Ted Gärdestad. Ni får poäng för det. Bra, grattis. Och nu kommer en bonusfråga. Ni menar då? Eiffeltornet konstruerades av ingenjören Gustav Eiffel. Gustav Lund var medlem i en musikgrupp som bland annat sjöng Rallalalaxa. Vilket, Rallalalaxa. Ja, Rallalalaxa. Vilket artistnamn hade Gustav i gruppen? Gurra G. Ja, Gurra G. Rallalaxa. Helt rätt. Bra. Så är det förstås. Hörrni, när vi är klara med den här första spelomgången, då ser vi att Stefans lag har 4 medan Putte leder med 5. Ja, och håll i den applåden tycker jag för Johan Landqvist och hela hans orkester. Då är det som så. Nu har vi tagit oss fram till det som vi kallar recitationen. Recitationen är ju då lagen kan utmana varandra i en slags strofläsning eller textläsning. Vi har gjort det lite svårt som vanligt. Jag har nämligen tagit en svensk text, översatt den till engelska. Lite sådär hip som happ. Och först ut nu är Rickard. Rickard ska läsa just en svensk text på engelska. Och vi får se om Putters lag knäcker den. Är ni med? Ja. Lyssna noga. Though there are many movies, none has succeeded. The pictures has no edge and style. And don't do your profile justice. Jag vet. Ja. Men ja. Tyst. Varsågod. Får jag säga? Nej. A thought reaches me from far away. I take a seat beside my phone. Ja, 1, 2. Har försökt att fånga bilden jag vill ha av dig. Bilderna är många, har ingen av dem lyckats. Du skulle ta en plats som legend. Medan den tecknar på näsan blir fulika känd. Som mästare någonstans ifrån. Var snäll och svara i telefon. Det var ju helt klart. Michelangelo och Björn Skifs. Det var snyggt. Ni tog den redan första gången. Det betyder 2 poäng. Bravo! Då ska vi se. Nu är det Patriks tur att läsa. Jajamensan. Och nu är det en engelsk text som läses på svenska. Är ni med? Ja. Ja. Shoot. Är ni med? Buddys efternamn anlände från tätorten med stadsdelen Little Havana. Tog sig genom staterna med tummen upp. Noppade ögonbrynen på vägen. Rakade benet. Och han var en hon. Vi ser Walk on the Wild Side helt enkelt. Oj. Jag tror att det är det. Ja, Holly came from Miami, FLA. Hitchhiked away across the USA. Plucked her eyebrows on the way. Shaved her legs and then he was a she. She says, hey babe, take a walk on the wild side. I said, hey babe, take a walk on the wild side. And the colored girl goes,
Naturligtvis var det så. Det var Lou Reed med Walk on the Wild Side. Ni tog den tidigt, därför får ni 2 poäng. Bra! Han, titta! Och då ser vi när den här delen är över att Stefans lag har 6 poäng. Putte leder fortfarande 7 poäng. Knatar vi vidare i Så ska det låta. Vi har tagit fram bildkedjan, ni vet, årets nyhet. Det är nämligen så att 5 stycken bilder är bakom mig. De tillsammans bildar en titel. Men vi vänder ju inte upp de här bilderna samtidigt. Det vore ju lite för enkelt. Så istället gör vi det en och en och en och en. Och här finns det chans på poäng för lagen. För att om ni tänker så, ja, men den där bilden den skulle jag vilja associera med den här låten. Och sjunger den. Och jag godkänner. Då får man poäng. Det är fiffigt. Många poäng finns det i potten här alltså. All right, är ni med? Då tar vi och vänder upp den första bilden här. Okej. Jag vill gärna ha en förklaring. Vad synd. Nej, men det är hard working ladies. Alltså, wonder how you managed to feed the rest. Och det är väldigt gamla, mycket om att det är fattiga kvinnor som jobbar hårt. Och det gör ju de där. Och de ser inte får slita. Ja. Det ser inte ut som det är på Stureplan direkt. Nej. Nej, det gör inte det. Nej. Det är godkänt. Är det, ni får, det är godkänt. Ni får poäng. Toppen. Bra. Åh, tack snälla. Så, nu tar vi och vänder upp bild nummer 2. Och när hon går förbi står pojkarna på rad. De visslar och ler och tugar och ber. Hon är en sötig knog med oss i natt. Hur ska de någonsin kunna veta att hon bara älskar mig? Och som om inget hänt, som om en gud har sänt. Hon fortsätter gatan fram och går hem till mig. Ja! Bra, Sara. Berätta, hur tänkte du? Och när jag går förbi står pojkarna på rad. De visslar och ler och tygar och vill. Bra illustrativt också. Till och med den där förklaringen om man har haft volymen neddragen. Så jag fattar om hon sjöng. Jättebra, det blir poäng för det. Snyggt jobbat. Okej, är ni med? Då säger vi varsågod till bild nummer 3. Vi har bara varandra. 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 Ja. Thomas det lever på bilden och naturligtvis det, då sjunger man ju av honom. Och då blir det ju poäng förstås. Bra. Så, då tar vi och vänder upp den fjärde bilden. Come on baby, light my fire. Be doors. Light my fire. Break on through. Light my fire. Kan inte säga. Jag får sjunga. Okej. Okay. Ja. Okay. Ta så här. Kan du vara.
Här i stan, här finns den än. Rätta kläder och så den bästa sammanhållningen. Jo, i vårat gäng. Var finns grabbarna som kan göra swinga lossasam? Vem är gummans huvudman? Jo, i vårat gäng. Tar du bossen, giv oss bossen. Till platinet, där ni ser ett gäng med takter. Dessa takter gillar säkert ni som vi. Här till skogar med total. Hittills ett man bäst på plan. Bäst på samma norr. Det var ju länge sedan. Jag har inte hört den i Så ska det låta. Jim Morrison sjunger den där för... Det var jävligt bra, ska jag säga, på den andra platta. Okej, Lotta. Vårat gäng. Ja. Ja, alltså, de är ju jättebra, The Wars, liksom. Sådär. Men ja. Alltså, det är ett gäng som håller ihop. De spelar, sjunger, trudlutar och bättre än Benny Goodman. Ja, så är det. Ja, det är bra. Det är godkänt. Det är bra. Det är bra. Ett litet gäng. Nu är det bara en bild kvar och då är det så, man måste sätta titeln vi är ute efter. Annars är det inte godkänt. Men å andra sidan blir man belönad med 3 poäng om man gör det. Här kommer femte och sista bilden. Varsågod och sjung. Varsågod. Living. Det är inte konstigt än det. Så här tänkte vi då på Så ska det låta. Thomas Di Leva, leva, living. Next, tänker vi next in line, nästa i kö. Living next door. De är 2. Alice Bucks. Ni får 3 poäng. Robert, där kommer de. Och då ser vi ju när den här delen är av. Att det är 7 poäng till Stefans. Puttes har 13. Ja, så. Nu tar vi en andra spelomgång tycker jag. Vi har laddat upp med 5 stycken ord bakom mig. Det är Stefans lag som får välja siffra först. Vad ska vi köra med? Trean. Trean, ja. Trean. Vi tar trean. Trean, vi tittar bakom trean. Mi. My. My. Mi. Mi, my, my. Du gillade ihop. Ja, du gillade ihop. Jag gillade ihop som snackar. Ska vi köra den? Ja, det tycker jag. Absolut. Vi är på 2 ackord. Absolut. Kör då. 1, 2, 1, 2, 3, 4. People try to put us down. Just because we get around. They think to look awful. Die before I get old. Talking about my generation. My generation, baby. Just that. Yeah. Det var ju bra. My. Ja, det, jag hör den. Och det är godkänt. Och då får man faktiskt välja en siffra till. 2. Bra, Lotta. Vi tittar bakom 2:an där. Ja. Ja. Darn. Nej. Hoppla. Och då går över. Får ni välja? 1. Vi tittar bakom 1:an. Hallå. Åh. Säg igen nu. Ja. Sitt ner. Jag kan också den här. Men alla måste göra sådana. Ja.
Ja. Okay. Det är vågen. Är lite vi väljer en tonart först. Ja. G-moll. Hello darkness, my old friend. Talk to you again, because in vision softly creeping, left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. Restless dreams I walked along, but now these streets are carved with stone, and people talking without listening, people meaning without speaking, people writing songs that voices never share. There's no Sound of Silence. Det där satt jättebra. Simon and Garfunkel var det. Det blir poäng för det. Och här kommer bonusfrågan. Hello darkness, my old friend. Joseph Conrads roman Heart of Darkness, på svenska Mörkrets hjärta, filmatiserades 1979 med bland annat Marlon Brando i en av rollerna. Vad heter filmen? Ja, jag borde kunna det här, för jag tycker om filmen. Nej. Fast inte den filmen tycker du inte. Den filmen tycker jag inte om. Nej, I have no idea. Då går det över. Till Vem vet mest, programledaren? Det är den man ska kunna, men Gudfadern ja, tycker jag om. Men det är Mario Puzo, om ni tänker Gudfadern och tänker samma regissör. Coppola. Apocalypse Now. Ja. Ja, där var den. Apocalypse tyvärr. Now, säger jag. Ja, säger jag först. Tyvärr, det blev ingenting. Så men då tar vi 5 stycken nya ord. Och så tar vi putterslag som får välja först. Ja, Patrik, ska du? Ja, kanske det. Jag tar 2. Vi tittar på tvåan där. Nej. Leendet går över. Nej, men ta ettan. Ettan tar jag. Okej. Okay. Är ni säkra? Nej. Det var vi faktiskt inte. Vi tar 5 istället. Jag sa ju det. 5 sa vi. 5. Titta bakom 5 där. Ja. Da. Nu är det min musik. Mm. 2 mörka ögon och leendet du gav mig. På mörka ögon, Sven Ingvars. Så, och det får ni poäng för. Bravo! Tack! Ja. Är ni med nu då? Här kommer då bonusfrågan. Och leendet du gav mig. Jens Lapidus fick en succédebut med romanen Snabba Cash. Uppföljaren har ett delvis svängelskt namn, vilket... Ja, men... Fucka upp. Fucka upp, ja. Fucka, säger vi. Fucka upp. Mm. Vi säger fucka upp. Inte korrekt. Är det sant? Ja, nej, ni har den inte. Ni har går över. Fanken också. Tyckte det lät så bra med. Ja. Har ni sagt det också? Det du sa där. Ja, efter dig. Ah, det är tomt där borta. Aldrig fucka upp. Nej, men vad hård du är. Ja, ibland är det tufft. Ibland är det tufft. Ja, ibland är det hårdare. Och när vi har varit så här elaka, då kan vi konstatera att Stefan slagar 8 och Puttes har 14. Ja, jag är
ledsen att jag är så hård, men jag tycker det var viktigt att man fick med den. Ja, det tycker jag. Det är som att säga testamentet, vilket nya eller gamla spelar roll. Man säger testamentet. All right. Exakt likadant faktiskt. Ja, precis så. Ja. Hörrni, nu har ni chans på mycket poäng här, för nu är det nämligen titelmatchen. 5 poäng i potten. Och det som gäller är att jag säger en omgjord titel. Ni kan det där hemma nu i det här laget. Och om man tror sig veta vilken det är, då bara pang, smäll i tangenterna och så sjung. Sjunger man inte direkt, då åker över till den andra. Är ni med nu då? Här kommer den första titeln. Det är en engelsk låt. Sträcker på benen i Tennessees största stad. Put on my blue suede shoes and I boarded the plane. Touchdown in the land of the Delta blues in the middle of the pouring rain. WC Handy, won't you look down over me? Yeah, I got a first class ticket, but I'm as blue as a girl can be. When I was walking in Memphis, yes, I was walking with my feet 10 feet off the field. Walking in on the table. Memphis sträcker på benen i Tennessees största stad. Och då får man poäng. Bra. Mm. Så då. Då så. Händerna på täcket. Bra. Och så tar vi titel nummer 2. Det är en svensk låt. Dvärglika lågviktiga ansamlingar av vattendroppar. Små lätta moln.
ser jag på min himmel som är blå. Men tar det nu med sommar och små lätta moln. Men tar du sommar med små lätta moln. Tja, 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 tja. Ja, men så är det faktiskt. Det är jättebra. Så är det faktiskt. Det var små lätta moln på Grågefält. Berglika lågviktiga ansamlingar av vattendroppar. Så är det. Och det blir poäng. Bra jobbat. Bra. Så. Då ska vi se. Nu kommer en engelsk låt. En engelsk låt. Jag fick livstid. Ja. Ja, jag lämnar över den. I got life, mother. I got laughs, sister. I got freedom, brother. I've got good times, man. I got crazy ways, Peter. I've got million-dollar charms, cousin. I've got headaches and toothaches and bad times to like you. I got my hair, I got my head, I got my brace, I got my ears, I got my eyes, I got my nose, I got my mouth, I got my teeth, I got my jaw, I got my chin, I got my dick, I got my tits, I got my heart, I got my back, I got my. Direkt ur musikalen här var det, naturligtvis. I got life. Jag fick livstid. Bra, Patrik. Där blir det poäng. Snyggt. Nu så. Är ni med? Nu kommer den fjärde. Titta, det är en svensk låt. Myllan är praktfull. Naturligtvis, ni kommer ihåg den. Julsången traditionell. Härlig är jorden, myllan är praktfull. Bra taget där, Sarah. Bra, jättebra. Okej, händerna på däcket. Och nu kommer den sista, femte titeln. Det är en engelsk låt. Dankeschön för melodin. Jag ger den till er. Ja, ta den. Sjung den. Varsågod. I'm nothing special. Yes, you are. Hello? Ah. In fact, I'm a bit of a bore. If I tell a joke, you've probably heard it before. And I often wondered, how did it all start? Who found out that nothing can capture a heart like a melody can? Well, whoever it was, I'm a fan. So I say thank you for the music, the songs I'm singing. Who can live without it? I ask it all.
musiken, Lotta. Toppen. Oerhört generöst av dig, Sarah. Men väldigt bra, Lotta. Och ni får poäng för det, naturligtvis. Ja. Nu kommer det. Så är det förstås. Det kommer det. Vad var ju det? Thank you for the music, ABBA. Hörrni, 5 stycken titlar är klara. Och så ska det låta med. Och då ser vi att Stefans lag landade på 9, medan Putte gick och vann med det dubbla. 18! Nu har vi avverkat en timma tillsammans. Fredagskvällarna är något alldeles speciellt. Jag hoppas att ni tyckte om det ni var med om och därför besöker oss igen. Vi säger hej då till alla i världen. Och så vill jag rekommendera er att gå in på svt.se och klicka in på specialsajten, för så ska det låta. Så ses vi igen om en vecka. Tack för nu, hej då!